Du tittar på Börsmorgon och börsen i detta nu stiger. Det är en relativt glad dag på börsen, upp 0,7% ungefär i detta nu. Och man kan konstatera att Lundin Petroleum stiger ganska rejält. Det är bland annat efter att ha fått en höjd rekommendation, men också efter att man har avslutat en ny... Eller man avslutade en prospektering, Jonas. Precis. Och där påvisar man mellan 25 och 60 miljoner fat. Så det är inte det största bidraget till deras framgångssaga. Och de äger bara 40% ungefär av fyndigheten. Men jag tror snarare att de gynnas av spekulationerna kring OPEC då. Håll tummarna fram till den sista månaden när de kör sitt möte. Så får man se vad det blir för beslut då. Mm. Din petroleum upp alltså rejält idag. En annan aktie som man kan ha ögonen på idag är Mekonomen. SEB sänker sin rekommendation från köp till behåll. Och Lundin då får alltså en höjd rekommendation av Barclays till övervikt.